Nej, jag är nervös nu alltså. Fan, jag är jättenervös. Jag vet inte. Vad är ett minne i riktigt? Det slår mig ibland att jag gör det liksom som jag alltid har drömt om. Så jag var liten. Och det är verkligen värt att jobba för, hårt för. Sen älskar jag att skriva låtar. Det är något som jag verkligen gillar. Sitta i studion och bara skriva ner texter och melodier. Jag tyckte det var så jävla töntigt på... Ska vi ta det igen då? Kör mer med näsan då, fucking... så att det blir mer attityd. Okay. Mer kraft. Ja, nu jävlar. Time for some fucking recognition. Nej, fan töntigt. Ja, det var bra. Kör igen. Ska jag köra en som är så här... Alltså mer utan sång. Alltså så här... Hur låter det då? Ja, men nu sjunger jag så här... I take a breath. Man sjunger så här... I take a breath. Alltså man sjunger mer... Fast det är en annan tonart. Aha, okay. I take a breath, I break the shell. It's life or death. Grymt, då har vi det. Jag tyckte det var skitkul i studion. Men samtidigt så typ är väl det här det roligaste alla artister gör. De har väl också så här väldigt liten del av hela jobbet är väl att stå i studion kan jag tänka mig. Men det här var ju, ja, jag tyckte det var skitkul. I become someone else. Myself. Nej, stopp. Fan. Åh, gud, jag dör. Men det är ju bara så här, det kommer ju bli mycket bättre sen. Ja, det låter bättre i mikrofonen eller med hörlurarna på. Mm, det blir ju så. Ja, det där lyssnar vi på. Sen, go Kingsa nu då. Jag är faktiskt nervös för att jag inte kommer kunna sätta en enda ton, att det kommer låta för jävligt och att vi inte kommer hinna på den här tiden som vi har. Så att vi kommer behöva göra om typ kanske jättemånga gånger. Standing in the center of attention, floating 10 feet off the ground. The world belongs to me, it's time. Skitbra! Fan, du satte ju den direkt alltså. Kind of being something that I'm just not. Only this can set me free. The spot belongs to me, it's mine. Tänkte jag att det ska vara mer så här soft. I'll take a breath. Take a breath. Inte läskigt, soft. Okej. Take a breath. Break a shell. It's like death. Grymt. Skitbra. Oh, vågar man lyssna eller? Grymt jobbat. Verkligen. Ja, det sa Alexandra Burke också en gång i tiden, men vad hände? That's amazing. Only this can set me free. The spot belongs to me. It's mine. Nej. Åh, usch. Åh, gud. Ja, det blir hårt jobb för er sen då att fixa våra röster. Vi håller på och spelar in refrängen nu och de står i sångbåset nu tillsammans och ska sjunga. In this microphone. Vad sjunger vi då? In this microphone. De säger att vi sjöng in this microphone för att man ska sjunga in this microphone. Men vi bara, vi sjunger så. Ja. Det var så här, en millimeterton alltså, liksom. Ja. Bara, hallå, vad vill ni? Ja. Liksom. Så vi började inte bråka. Lyssna på körerna, för de kommer ju. Ja, vi gör ju så. Jo. In this microphone. Du sjunger ju. Nej. Ja, vi får köra sådär alltså. Jag tänkte att jag sjunger mer i refrängen. Om jag skulle ge tips till folk som artistdrömmar så... Alltid försöka vara sig själv liksom. Ha fötterna på jorden. Det är det viktigaste av allting. Kämpa, aldrig ge upp. Tro på sig själv. Och jobba hårt. Ja, men nu väntar vi på att någon ska ringa då, när de har hört det här. Universal, ja, Sony, BMG, alltså, det är bara liksom först i kvarn. Nu ska vi sätta oss och fixa lite.
Det har gått jättebra idag. Vi är väldigt stolta. Det här är något som i alla fall jag har velat gjort hela mitt liv, att spela in en låt. Det känns skönt att kunna picka av den från att göra innan 30-listan. Typ. Nu ska vi dansa då. Nu ska vi dansa också, ja. Yes. Hit the lights, 1, 2, 3, start the show. Grymt. Hit the lights, start the show. Vår dröm är förverkligad. Ja. Det är den verkligen. Ja. Nu har man äntligen, man har fått göra det här. Ja. Och det var, ja, det känns bra. Men tack så mycket för all hjälp då. Tror du vi kan bli artister? Ja. Nej. Jag tror att lite sånglektioner så tror jag det hade funkat. Och en hit. En bra låt. Mm. Grymt. Men ni får faktiskt väl godkänt för att ni var så jävla bra. Ni försökte och ni kämpade. Yeah. Jag är stolt. Ja, tack så jättemycket. Ha det bra. Jättekul att ha bästa här på sätt. Tack. Alltså. Tack så jättemycket. Tack själv. Ha det bra då. Ni med. Hej då. Hej.